Så först och främst, har ni fått vårt inspelningsmanus som vi har gjort? För det, poängen idag är ju metodik. Så att föreläsningen är ju tre delar. Ljus, ljud, ljus, action. Och idag är vi på action. Så det här är ett väldigt enkelt manus. Med de stolparna som vi vet att jag har. Och de bilderna vi behöver. Så att egentligen är det mer en to-do-lista. Och min poäng med det här är egentligen att jag vill visa för er det här med att vi kan göra det enkelt och vi behöver framförallt inte göra allting i den ordningen som vi sen visar upp det, utan vi gör det i den ordningen som är enklast för oss att spela in. Och det här med video, det är egentligen, jag brukar lite skämtsamt säga att det är 90% människor, 10% teknik. Och tekniken är oftast det som krånglar minst i förhållande till det här med folk och att man, det här är en ganska artificiell, konstig situation. Så det här att få människor att leverera historien, det är den stora utmaningen. Som producent är man så här, ja, jag har mitt manus här och jag har suttit på kammaren och funderat och jag har den här visionen, à la Bergman liksom. Men sen är det ju någon annan som ska leverera det här till mig. Och det är en stor utmaning. Så att det här med att jobba med film, det är egentligen majoriteten av det är people skills. Hur kan vi ena oss om en gemensam vision så att vi har samma bild och vi jobbar mot samma bild? Och sen är det ju också det är inte bara vad vi säger utan det är hur vi säger det. Alltså det är lite grann att kunna förmedla. Ja, men ni är pedagoger så ni vet om att ja, men det här är att förklara någonting utmanande. Men när vi gör det i video då kan vi ju på samma sätt som vi gör i köttet så har vi liksom så här, vi kan använda kroppsspråket, vi kan använda liksom ett mimik, ett subtilare berättande än vi kanske bara skulle göra om vi i text skriver det. Så här, den var blå. Ja, men vilken nyans av blå pratar vi om? Det är liksom så här, jo men den där nyansen. Ja, men, så att det är ju mycket lättare i, när vi har bilden och kunna förmedla än att jag ska liksom beskriva den i någon form av så här PMS eller smykfärg liksom. Inte alls lika roligt, det blir en manual. Så att, men tillbaka till det här med våra karaktärer och hur vi ska få dem att göra. Idag ska vi spela in på mobilen. Så de kommer få en varsin trådmygga. Och jag kommer att ha hörlurar på mig. Och det här är egentligen, och så har jag ett stativ. Så hela poängen här är egentligen att jag vill ha det så lite som möjligt. Och det här är fortfarande ganska mycket prylar. Men jag lägger ändå fokusen på ljudet. För att det är det som är det centrala. Man kommer ganska långt med mobilen. Och det är det jag vill visa er då i steg 2 och 3. Av idag. Steg 2 kommer vara tjejen visar gör en screencast av hur hon sen klipper ihop det här materialet. Och sen steg 3 är ju det att ni får se den färdiga filmen och där då förhoppningsvis poletten ska ramla ner. Så nu ska jag lämna över då till min inslagsproducent och så degraderar jag mig själv från programledare till fotograf. Så om ni ställer er typ under den där micken så... Hallå! Hej ho! Ni hör säkert. Vi hoppas att de hör. Som sagt, allt kan gå fel idag. Så Björn är nu min fotograf. De hör ju inte dig så bra. Så att det är mer så här, om du fokuserar på Martin så ger jag en live commentary på vad poängen är. Vi vill ha myggor. Ja, ni ska få myggor. Jag är på väg att plocka loss. Nu är vi trådade då. Så att vi får liksom ni står still. Jag vill ju ha tjejen där. Och så vill jag ha Martin där. Och så snyggt skogsparti bakom. Och så ska vi trassla loss rätt sladd till rätt hår. Den här ska tjejen få. Den går den vägen. Och så hänger vi den där så. Det är lite teknik i att sätta på en mygga. Och som jag, för er som var med i första seminariet så kommer ni ihåg att det är så att den absolut viktigaste faktorn med ljudupptagning det är avståndet mellan micken och ljudkällan. Och när Martin är i bild nu så vill jag ju försöka inte störa illusionen av att det här är liksom en... Så om du skickar den på insidan av koftan upp till skjortan där så nyper vi fast den där och så kan du stänga äcken. Nej, där så. Sen sticker upp lite grann. Ja. Och Ken har gjort det snyggt. Och så bara för att se att det här funkar så ska jag bara göra en liten testinspelning först.
Och nackdelen med sladd är att de alltid trasslar sig. Särskilt när det är kallt. Då är de extra osamarbetsvilliga. Så bara för att jag ska få en soundcheck här, Shen. Ja, jag pratar till Martin. Hör du mig? 1, 2, 1, 2. Ja, och så får jag en Martin. Martin, du tar ett steg tillbaka dit. Nu. Sådär. Jag pratar också. Jag säger ingenting som är värt att lyssna på. Men jag gillar att lyssna på min egen röst. Det är en bra utgångspunkt. Tack, då ska jag bara stoppa inspelningen och så ska jag ta och lyssna se om jag hörde någonting. Det låter jättemycket. Om omgivningen? Nej, det var nog att vi var lite högt volym tror jag. Så, vi har ljud. Det är en ganska central grej, I'm just pointing that out. Och så... Martin, du tittar på tjejen för det är ni som står och pratar och så ignorerar du mig. Och så zoomar jag in på en närbild på Martin. Nu har inte du fått pilla på mig. Så nu har vi kommit överens om innan att vi börjar med Martins prata. Så att i manuset nu så kommer vi faktiskt börja i andra tredjedelen. Och det här är egentligen för att nu är... Martin i liksom så här, han är lite taggad. Alltså det är, vi har två hormoner. Vi har pepphormonet och sen har vi uttråkningshormonet. Och för varje gång vi gör någonting och tid går så kommer liksom peppen att sjunka, uttråkningen att stiga. Sweet spotten är oftast när de här två möts. För att uttråkning är också coolhet. Medans pepp är också stress. Så att, men i peppen har du passion. Och vi vill ha passionen, engagemanget. Liksom det här att woho! Nu är jävlar. Så vi börjar med den delen för att då har jag mest pepp från Martin. Och jag kan hantera i det här fallet som jag har Shane med som hon kanaliserar ju och styr honom genom hur hon ställer frågorna. Så att just nu delar ju de på ansvaret. Det är absolut svårast att stå själv framför kameran. Men när man har en reporter, någon som intervjuar, då är det ju någon som då delar man på ansvaret. Och det är en trygghetsfaktor. Eller, det förenklar inspelningen. Oj. Är ni redo? Ja, vi är redo. Så jag kryper in lite mer. Nu lite längdskillnad på Martin och tjejen här så att det blir mer. Ställ dig på knä lite grann så här. Men Martin, plantera fötterna är du snäll. Just så att du står still liksom med fötterna. Så du kan hoppa tillbaka. Jag vill försöka få bort det där huset ur bakgrunden. Mm. Och, så när och du tittar ju på tjejen och struntar i mig. Ja. Så ja, vi kan hämta en låda till tjejen också. Tjejen, är du redo? Jag är redo. Så kameran rullar. Varsågod. Du Martin, vad är det här? Ja, det kan man undra vad som man gräver för gropar med den här lilla spaden. Det här är ett av de toalettbestyr som man har med sig som är riktigt sofistikerad vikingatida dam. Man måste ha en pincett för ögonbrynen, man måste ha en liten sax eller frisör som man kan klippa håret med och göra alla hushållstyrsorna. Man ska ha en öronpops. Och den här man gäller öronen med, därför att skandinaverna, de är noga med hygienen. Det är sånt där som folk utomlands reagerar på, att de är väldigt fina i kanten och rengör sig ordentligt. Och det är kul, men det jag tycker är riktigt fascinerande är den här bilden på den. Du har en bild av en högättad dam i en vacker klädnad som håller fram ett dryckeshorn här. Vi vet inte om det är någon allmän aristokratisk tant eller om det är en gudinna du ska föreställa. Det är svårt att säga. Man avbildar gudinnorna som om det är den vanliga aristokratiska tanten. På andra sidan har vi ett fantastiskt djur. Det ser ut som det skulle kunna vara Fenrisulven eller något sånt där. Kanske en bild som påminner om att Ragnarök är på gång. Och i änden här på handtaget så ser vi ett huvud som ser lite ut som Musse Pigg med två runda öron. Det är typiskt den här tidens konst att de här ansikten utav ett djur med runda öron dyker upp gång på gång på gång. Det kan kallas för borrestilen efter en norsk fyrplats. Sen materialet, det är ju verkligen inte alla som knallar runt med silversmycken på det här sättet. Silver, jag menar, det här är ju på sätt och vis ett vardagsföremål, men det är gjort i silver och det är förgyllt. Så det är verkligen snufsigt. Och det som jag tycker gör det här extra fint är att hon har använt den så länge så att hon var tvungen att reparera den och borra ett hål genom handtaget och sätta den här ringen.
För från början så satt vi in en ägla här uppe som var gjuten utav den första konsthantverken. Och så gått med det här föremålet, dinnade sina kläder varenda dag i 10-15 år tills öglan har slitits ut. Och så har vi fått lämna in den till en hantverkare som har kommit reparera. Så det är ett suveränt fint föremål. Jag tycker också att det är väldigt kul att se att en återskapare kan göra så exakta och detaljkorrekta föremål. Ofta så ser ni saker som vi som jobbar nere i filmmagasinen inte ser. För vi tänker inte på de praktiska lösningarna. Vi tänker inte på hur ska jag kunna göra det här till något som jag kan använda. Mm. Så jag blir alltid överlycklig när jag får pilla lite grann på de här snygga återskapade föremålen. Sen den här lilla tärningen här, den avskapade hörnen. Den är suverän. Den återkommer också gång på gång på gång i Birka i alla möjliga sammanhang. Och den verkar ha någonting att göra med att vara en handelsman eller en handelskvinna kanske man kan säga. Och som person som är trovärdig ekonomiskt. Det finns viktlod som har samma form som den här. Om man väger på små balansvågor, liksom, små bitar av arabiska silvermynt, så har man viktlod som har precis den här formen. Men vad häftigt, det hade jag ingen aning om. Det kan man läsa just hos Ingrid Gustin, en duktig forskare. Männen har ringspänden som också fäster upp manteln med, som har såna här änden, stora klossiga såna här, som visar på långt håll att jag är en seriös businessman. Liksom. Jag väger på ett korrekt sätt, jag är pålitlig, men kan man göra affärer med. Mm. Och samma symbol förekommer då även hos den här damen. Ja, verkligen ett topp av föremål. Coolt. Ja, nästa fråga. Det. Nästa fråga. Vi pratade lite, eller du pratade ju lite om det redan, men innan liksom vi hade silvertape och superglue och allting, så det verkar vara ganska vanligt att man gör lagningar på olika sätt. Och det förvånar mig lite, för jag tänker det är ju guld och silver, man skulle kunna smälta ner och göra något nytt. Men om man går på nästa föremål här som vi har, så är det en liten, eller du kan få berätta vad det är. Vad är det för något? Ja, det här brukar vi kalla för en dräktnål. Vi vet ju inte precis hur de alltid används eftersom textilen inte brukar vara bevarade. Men jag tror att det funkar så att du sätter en garnpåt i öglan här, sticker den genom din mantel eller ett annat plagg och sen så surrar du fast garnpåten kring andra änden och gör lite knut. Så att den fungerar som en säkerhetsnål minus byge liksom. Och den har ett fint genombrutet huvud. Man kan möjligen se att det är ihåligt och att ljuset skiner igenom den här och återkastas genom hålen. Samma sak ser vi i en massa andra vittnetida spännande från den här tiden, kring 900 blankt och framåt. Att det är viktigt med det här spelet mellan olika nivåer i dekoren. Och den här är också utsliten. Precis som vi har återskapat den här så har den ursprungliga öglan utsliten. Den har satt i en ögla utav silvertråd och gjort en ny ögla så vi kan fortsätta använda den. Och det innebär att de här grejerna, det är nog de äldsta i graven. Och de är viktiga som du sa, så det är inte bara så att man lämnar in dem lite slängt, smälter ner dem och gör nya, utan gamla föremål är viktiga. Jag tror inte att de är så gamla så utan ärvt av mamma eller mormor, men däremot så representerar de kanske samma sak som en vigselring. Om jag sliter ut en vigselring så smälter jag inte ner den gärna, utan jag fortsätter ju bära den liksom. Så kanske har det här någonting att göra med hennes morgongåva, eller också är det vi idag skulle kalla ett affektionsvärde, att de här fick jag min mamma när jag flyttade hemifrån för att gifta mig. Och självklart så smälter jag inte med dem då, att det är ett föremål med en innebörd som vi inte kan hitta idag, men som måste vara viktig för dem på den tiden. Och det är också intressant att de här föremålen väljer familjen ut när den här damen ska begravas. De här är förknippade starkt med henne. Det är inte så att man kan lägga vantarna på vad som helst, utan en del grejer ska vara med som hör till den här personen. På ett sätt som vi inte gör så gärna idag. Utan idag så begravs ju nästan inga svenska med några intressanta grejer. Nej, jag hade ju inte tänkt, om jag skulle begrava någon i min familj hade jag kanske inte tänkt på tops som en grej att ha med. Nej, precis. Men jag tror att vi ska inte ge, funktionellt så är det här en tops. Du har helt rätt. Funktionellt är det en tops och det här är en säkerhetsnål. Men de är ju finare och gjorde ett annat material och har en annan historia. Men engångsgrejer är ingenting som funktionens människor håller på med överhuvudtaget, utan de använder sakerna till stånd som de inte går att använda längre. Och slitage verkar inte vara ett problem. Jag kan tänka mig att textilier där man kanske
någon av att se snygg ut. Man reparerar textilen, man går inte runt och trasar kläder. Men att någonting är lappat och reparerat på det sättet, det är inte ett problem för mig. Det är att det ingår i konceptet. Ja, men vad häftigt! Stort tack! Tack så mycket. Inspelning stoppa. Cool. Okej, det nu var 7 minuter. Och det börjar snöa. Men det är ju liksom så här, så att nu har vi storyn till filmen. Alltså de här 7 minuterna, och om ni jämför manuset så, alltså än så länge har vi, alltså det är ju svaret. Det är ju där historien finns. Så nu ska vi fixa fluffet. Alltså det här med vi har runt omkring i att vi behöver, för att vi vill ju att tittaren ska se det vi hör, men vi kanske vill effektivisera berättandet i klippningen sen och liksom skynda på det här. För nu har vi 7 minuter råvideo av story. Och nu ska vi liksom så här sätta tempo i den här så att det blir någonting som dels ger att tittaren ser det, vad heter det, de pratar om. Eller jättedungeon. Ja. Jag var där förra året på publikvisning. Jag bor där. Ja. Ni pratade i munnen på de andra. Ni pratade i munnen på mig, för att ni har en mikrofon där som är väldigt uppskruvad just nu. Sorry. Så de hör er också. Och jag har ett tips om också. Tjejer gick fram bra, men Martin gick inte fram så bra. Ja, men det är för att de har den där, de tas upp på den där micken där uppe, och Martin pratar mycket lägre än tjejen. Tjejen har sin stora röst på sig idag. Så, men det är egentligen inte intressant vad de sa. Det kommer ni att få se sen i den här väldigt detaljen från de myggorna de har på sig. Så att det är liksom, i det här fallet är inte storyn intressant, utan det är liksom metodiken. Och jag vill bara understryka att när man står där i 7 minuter och väntar, så är det liksom så här... Ja. Ja, ni kommer att få höra det flera gånger. Men nu ska vi ta närbilderna på när du räcker över sakerna. Och här vill jag ju ha, nu pratar du ganska länge om de här sakerna. Så att jag, och du specificerade också lite grann de olika detaljerna. Alltså, så vi börjar med sleven. Och nu är det ju mer bara så här. Så att om du, bara en övning så jag får se vart jag ska ställa kameran. Där. Där så. Och det är ju här du håller den ungefär då när du visar. Precis. Martin. Så inspelningen rullar. Varsågod. Och vad var det för detaljer du pratade om? Jag har sett här den högättade damen med sin rika dräkt och knuten i håret i nacken. Och dryckeshornet som håller fram på halssidan. Här har vi ett odjur, en varg, ett lejon, eller är det fällningsulver? Det finns inga pratbubblor, så vi vet inte. Väldigt lång svans har den. Ja, det stämmer. Den är inte lång. Medan Martin visar upp här nu, så bara berättar jag för er som tittar vad det är jag lägger fokus på. Jag vill ju ha kameran på stativ för att jag vill ha stadiga, fasta bilder som inte gör tittaren sjösjuk. Men i det här fallet så måste jag också vara beredd att hänga med när Martin plockar upp någon sak. Martin, du höll, vad heter det, sleven i andra handen förra gången. Ja, men det spelar ingen roll. Jag har en ganska tajt bild, men det var just att när... Andra handen. Det är en handen. Guld och silver. Vad var det för detaljer? Lagningen pratade ni om också. Mm. Det här hålet är sekundärt. Det har man borrat igenom handtaget när öglan upp till var utsliten. Så att här uppe satt man från början när föremålet var nygjort. Men sen har den öglan slitits ut för att den hängt och dinglat. Och sen har man satt i en ny ring här nere. Och här har vi borrehuvudena med sina runda öron. Vad tror vi det är? Vad tror du det är för djur? Ja, det är svårt att säga. Ibland ser de ut som katter. Men jag tror att i många fall så är det oklart vilket djur. Det kan inte vika till en smärtsjö heller sett så tydligt. Ett djur. Men, djuret. Det finns forskare som säger att det här är ett djur som försvarar dig. Så, de här finns bara på föremål som försvarar dig, inte som angriper fiender liksom, på anfallsvapen. Sen tjejen, då stoppar jag inspelningen och så tar vi, nästa där du räcker över den med nålen som fokus. Redo? Jag är redo. Varsågod. Varsågod. Så nu är inte ljudet lika intressant. Nej, som vi bara småpratar. Vad var det du pratade om? Dels hur man använder den här. Så då tog du upp den och visade med på bröstet på dig själv. Ja, ska vi titta? Jag tror att du fäster ihop 2 stycken flikar av din kappa eller mantel. Sticker nålen igenom. Sen så har du en garntåt som går därifrån över hit
och så knyter du fast den kring spetsen. Och dräktnålar av det här slaget kan vara gjorda i olika material. Jag läste nyligen om en som var gjord av valbard. Mm. Den här missilorganen som stora valar. Och sen pratade du om lagningen här också. Ja, den här ögnen är trasig. Och då har man istället satt i den här bygeln utav silvertråd upp för att kunna fästa bandet. Och hela alltet hänger i kläderna dagligen. Det är därför de här ögnen har slits ut. De hänger i bilen. Så, då har vi de två klippbilderna. Då ska vi ta reverse shot. Och det här är ju då Shanes frågor. Precis. Så nu ska jag byta plats här och ska jag filma över axeln på... Ska jag komma ihåg vad det var jag frågade? Ska jag flytta på mig? Nej, du står still. Du... Nu ska jag ha liksom lite känning av dig i bild. Jag ska bara ställa frågorna, så du behöver bara stå och nicka. Och så ska vi ställa en ny exponering. Och så, nu, i bilden här, där jag tänker efter. Jag vill ju visa för tittaren att jag har hoppat runt på andra sidan. Så att, Martins axel här har jag liksom i bild medvetet. Och sen försöker jag komma så nära Shanes blickriktning. För hon tittar ju på Martin. Det är ju så man gör när man pratar. Så att jag vill liksom så här, tränga mig in så mycket som möjligt bakom. Och här är det liksom det. Det här är ju lättare med en kamera när du har en lins som du kan zooma. Så att du kan ställa dig längre bort och zooma in. Nu har jag bara iPhonen så att jag får offra lite grann i estetiken. Men jag zoomar in på Shane och så mycket jag kan. Och så låser jag exponeringen. Och kameran rullar, whenever you're ready. Martin, vad är det här? Mm. Tack. Och så andra. Och sen funderar jag på, vad är det här? Det är ett dubbel överliggande tarmaxel. Precis. Just det, jag sa ju det om lagning också. Ja. Vad fan var det du sa? Jo, Martin. Man kan ju se på båda de här små föremålen att de redan när de grävdes upp av stolpe där på slutet av 1800-talet så var de liksom trasiga redan. Och jag tänker att innan silvertejp och lim kom och förändrade världen så verkar det som att man har lagat saker väldigt mycket. Och det förvånar mig lite, för jag tänker att det här är guld och silver, man skulle kunna smälta ner det. Men uppenbarligen så har det lagats. Var det vanligt att man lagade? Ja, förstår du, det här är ju bara skräp. Det här är ju ingenting. Det är bra. Ja, men jag tror vi har dem då. Gaffatejp. Ja, men jag sa det också. Det var den, jag stod och läste. Mm. Okej, men då har vi dem. Då ska vi ta etableringsbilden. Det här är början och slutet av filmen. Ni står kvar. Japp. Yep. Då ska jag försöka att inte trassla in sladdarna. Vi står kvar och huttrar lite. Mm. Allt för mycket. Så nu lägger jag mig på en... en hel bild så era fötter syns. Har jag snickskorna på mig? Så jag tänkte, nu är det etablering, startbilden, och yes. Sen är det, går vi in på närbilderna på dig. När nu ska jag ta min första hej. Nu ska du ju ha, du ska ju räcka fram topsen och... Exakt. Min lilla chock här. Och så ska vi låsa vid exponeringen. Martin planterar fötterna och står still. Men visst behöver jag gå fram ända. Nej, du... Du ser om jag gör så här. Jag tänkte att jag... I närbilderna sen så tar vi den. Precis. Så att det är egentligen bara att du tar bak den och exakt. Så börjar du prata. Så varsågod. Hej! Idag så ska vi prata om det här, fast 1000 år sedan. Ja, alltså, du börjar med att hålla, du börjar tagningen med att hålla den fram. Ja. Och så, mitt namn är Shane Olander, jag står här tillsammans med... Ja, jag gör hela, ja, såklart. För att vi börjar ju på närbild av att du just håller fram topsen. Precis. Och så bara, idag ska vi prata om det här, fast för 1000 år sedan, och så tar du tillbaka, och då, där är ju klippet. Ja. Nu ska vi prata om det här, fast för 1000 år sedan. Jag heter Shane, och... Jag heter Shane, och... Det här är ju wide shot etablering. Ja. Filmen börjar ju på närbild av att du håller upp det här. Exakt. Idag ska vi prata om det här. Mm. Och så rörelseklipp när du plockar ner exakt. Den till wide shot etablering. Hej, mitt namn är Shane Olander. Jag ska bryta där med dig.
Tjejen, du håller upp den, topsen, och så börjar du prata när du plockar ner den. Och då är du i scen 2. Precis. Kort presentation av tjejen och Martin. Japp, jag fortsätter. Ja. Ja, precis. Så håll upp dem. Hej, idag så ska vi prata om... Nej, kort presentation Martin, tjejen och Martin. Direkt. Okej, vi... Håll fram den tagningen, eller håll fram de topsen. Där, och så vill jag ha den så där nära. Och så låser vi exponeringen. Inspelning startat. Hej, idag ska vi snacka om det här, fast för 1000 år sedan. Fancy-varianten. Och så... Du håller ju dem i handen. Du håller den i dem i handen. Det här, apropå det här med kommunikation, det här är utmaningen med filminspelningen. Att när man då ska ha ett gemensamt språk och bild om också metodiken hur man spelar in. Så det jag försöker få förklara för tjejen nu vad hon ska göra, det är att filmen börjar med att hon håller upp topsen. Och så får, idag ska vi prata om det här. Tops och en säkerhetsnål, fast för 1000 år sedan. Wide shot, hon hoppar ut, vi klipper i rörelsen, så när hon plockar ut det. Mitt namn är Kjell Nolander. Jag står här tillsammans med Martin som är min expert och arkeolog som ska berätta lite mer om de här grejerna. Är vi... Vi är överens. Vi är överens, tack. Så jag hoppar ut på en vid bild och ska jag inte ha med övermicken där. Precis. Den är inte del av den naturliga miljön. Den är inte del av den här historiskt korrekta inspelningen. Och... Inspelningen rullar. Jag heter Kjell Nolander och idag så har jag på mig kläder som jag har tolkat utifrån grav 507. Det var en grav som grävdes ut av Hjalmar Stolpe, killen med de snygga mustascherna, på slutet av 1800-talet någon gång ute på Birka, Björke. Men idag så har vi en gäst, Martin. Vem är du? Ja, det undrar jag ofta. Men jag är arkeolog, så att jag brukar säga att jag behöver inte kunna läsa, jag behöver bara kunna gräva. Det var en väldigt bra beskrivning, tycker jag. Tack så mycket. Jag vill också bli arkeolog. Inspelning stoppad. Så då har vi kort presentation av Kjell och Martin. Kort om återskapat. Ja, just det. Jag borde säga något ord om det egentligen. Ja, och då, om du står still då så hoppar jag in på närbilden. Ja. Och så har vi lite känning av Martin i bakgrunden. Precis. Så tar jag, zoomar in. Och då är vi ju i filmen nu, så är vi ju från vidbilden. Ja. Martin har presenterat sig. Ja. Och så har vi dig i närbild och kort om återskapet. Vi ska titta på några föremål idag, men inte de riktiga föremålen från graven såklart. För att, ja... Vi kommer inte in på museet just nu. Men däremot så har jag återskapat några av de här föremålen som hittades i graven och kläderna och sådär. Utifrån tolkningar såklart. Återskapande, det kan man säga att vi är ett gäng som gillar att leka att vi lever i historisk tid. Så vi syr kläderna, gör sakerna och prövar att använda dem. Vi får den en gång till. Mm. Fast i tagningen innan nu så tittar ju du på Martin. Mm. Så du kan nästan börja tagningen med att titta på Martin och sen vända dig tillbaka till kameran. Och sen tittar du tillbaka till Martin. Just det. Så... Jag gör en välla grej. Exakt. En lite flare. Jag ska bara hitta exponeringen här. Horrocksvideo sitter 1985. För nu har vi ett litet klafffel. Solen kom fram bakom oss. Så inspelningen rullar. Whenever you're ready. Idag så ska vi titta på några olika föremål från den här graven. Såklart inte originalföremålen, för de finns ju på historiska och ja, det är stängt just nu. Utan istället ska vi titta på några kopior som jag har gjort och låtit göra. För jag är så här historisk återskapare. Det är en hobby som går ut på att vi leker olika historiska perioder. Så man syr upp kläderna, man gör prylarna, lagar maten, träffas och försöker leva lite som på den tiden. Och tack så mycket. Då ska vi bara kolla att vi har allting som vi behöver. Vi ska göra ett avslut. Ett avslut, just det. Ja.
Det glömde jag bort. Så nu är vi tillbaka på vidbild. Då ska vi få bort den där övermicken. Vi har ett litet klaffel i att solen poppar fram och tillbaka. Solen är som den är. Men då, att ni gör en brygga så gör ni hela tiden. Det är helt olika tider på dygnet. Så tjejen tittar på Martin och vänder sig av och avslutar. Rullar det? Ja. Tack så jättemycket för att ni tittade och tack Martin. Vill man titta lite mer och gräva ner sig i såna här nördiga små vikingaföremål, då kan man kolla på Historiska museets databas. Har du något mer tips Martin? Ja, men det är ett bra ställe. Det är en av Nordens största samlingar, så du tröttnar inte i första taget. Det finns hundratusentals föremål. Det finns väldigt mycket prylar. Så där kan man kika. Tack för att ni tittade. Vill du ta den en gång till? Nej, jag är helt nöjd. Det blir bra. Så, it's a wrap then. It's a wrap. Det har jag inte gjort från kameran. Nu ska vi se. Just det. Är ni kvar? Har ni somnat? Har ni tröttnat? Alltså, det är inte mycket större än så här. Nu. Fan, det gick på en halvtimme och ingen dog. Det är lite kockat. Ja. Men ja, det var ett större problem. Okej, ni hörs fortfarande väldigt, väldigt bra i den där micken som ni har över huvudet. De hör er väldigt väl. Ja, trevligt. Jag ska stänga av deras mikrofon, det är nog säkrast. Nej, precis. Svår ingenting. Ja, gör det. Så, nu hörs de inte längre. Frågor, tankar. Alltså, det här var ju egentligen då metodiken. Och som ni såg, även, alltså jag känner, har jobbat ihop i 5 år. Och även vi har svårt att liksom hitta den där kommunikationen. Vilken scen, vilken bild är vi pratar om? Så det händer hela tiden. Det är det kommunikativa som är utmaningen. Men när jag skrev lite saker i chatten, har ni några frågor, tankar, påståenden? Det var en fråga om just den höga micken, där bommicken, men det var väl för att ta upp allmänljudet där? Ja, alltså tanken med den är ju att ni skulle få höra lite grann av deras samtal, eftersom det blev så tråkigt. Jag tänkte att bommicken här var att under tagningen att ni skulle få höra lite grann vad som hände, eftersom min trådlösa mygga är ganska, tar ju bara upp här liksom, och lite sus bakom av dem. Så det var idén med det. Elvira tar upp en fråga här, smarta börjar liksom mitt i, men det baseras väl lite grann på hur ni har lagt upp själva bildmanuset. Ja, alltså och sen också det här psykologiska. Alltså när du inte har en van skådis som är din huvudkaraktär, så är det bara det här att fästa blicken in i kameran är någonting som de flesta människor har svårt för. Alltså, som jag menar, mina instinkter just nu säger att jag vill ju titta på er. Så när man bara, och det är det här med blickriktning. Nu tittar jag på Lars. Men egentligen, om jag nu pratar till er, så borde jag ju titta här. Och det, så att instinkterna är ju inte, stämmer inte överens med vad som är bra film. Och sen är också det att när man har ett okänt kort, i det här fallet, jag vet ju att Martin är arkeolog, så jag vet att han förmodligen har koll på det här med historia. Men hur är han som skådespelare? Det har jag inte så bra koll på, och folk reagerar väldigt olika. Men vi kan väl säga så att det får, alltså, har du en introvert eller extrovert person, så gör det väldigt stor skillnad till att börja med. Introverter är inte alls bekväma framför kameran. Det är rosarian kickar in och de blir svettiga och de kommer inte ihåg vad de heter i efternamn och de börjar stamma och de kan inte stå still och de blir... Ja. Extroverter å andra sidan älskar ju det här. Det är ju det bästa som har hänt på hela veckan. Jag har all er uppmärksamhet just nu. Woohoo! Ni tittar och lyssnar på mig. Jag finns! Lycka! Ja. Men det är svårt att avgöra det där om man inte känner folk. Och det är just det att man får ofta, som producent så spenderar jag ju ganska mycket tid med att bygga upp en repertoar med den personen som jag ska filma. Så att jag får känna in dem, så att jag kan förutse hur kommer de reagera i de här olika situationerna. Och hur bra är de att hantera saker på volley. Och det var just det här att för varje gång, ju längre vi håller på, alltså det här jag pratade om tidigare med pepp versus uttråkning.
ju längre vi håller på, desto mer kommer ju peppen att sjunka och uttråkningen gå upp. Och det värsta som kan hända är att vi går över, tippar över, att uttråkningen går i max. För att man kan vara för cool. Alltså det är ett problem när man blir så blasé så att man bara... Ni förstår problemet. Så att, och hela den här filmen, hela den här inspelningen står och faller på hur bra hur entusiastiskt kan Martin leverera den här kunskapen. Och då vill jag ju ha peppen i max. Så därför börjar vi med det centrala som var just hans prater. Det ger oss också längden på filmen. Sen är det ju allt det andra runt omkring. Hur kan jag fluffa upp det och hur kan jag få in min reporter? Och jag menar, Cheyenne vet jag, hon älskar ju det här, så att för henne är det ju inte ett problem, utan det är ju bara att henne kan ju plåga hur mycket som helst. Och hon kommer bara, jajamensan, för det är hennes film. Ja, men hon är ju liksom ciceronen i den här historien. Jag ser inga fler frågor här. Ni får gärna hoppa in och prata frågor också. Som sagt, det här är ju bara del 1 av 3 i liksom den pedagogiska delen av den här övningen. Så den egentligen ska ta till er av det, det var egentligen det, hur jag pratade, hur jag försökte styra dem som fotograf och liksom där också hur jag positionerade mig. Alltså det här att det kommer ju vara en helt annan upplevelse när ni får se det som kameran såg. Och liksom hur mycket tajtare. Det här är ju, ja men den här bilden är ju skittråkig. Den är alldeles för vid. Det är överexponerat där solen träffar. Så att den här bilden är ju så långt ifrån en rolig bild. Men för som videokonferens är den ganska okej. Och det var egentligen det. Hur rörde jag mig runt omkring? Hur flyttade vi kameran? Hur pratade vi om blickriktning? Hur saker hölls? Liksom. Det var ju de detaljerna som jag ville att ni skulle ha i bakhuvudet sen när ni ser den färdiga filmen. Så att, för att det är en ganska stor skillnad på inspelning och resultatet. Så... Ja. Ja, men det verkar inte vara några fler frågor, utan i sådana fall så kan vi väl tacka så himla mycket så långt. Ja. Och det kommer lite annat som protokollt här då. Vi får se vad vi hinner med idag då. Kanske lite imorgon också. Av... dels av filmen och sen lite annat bonusmaterial kring det där då. Ja, det kommer också, Chen har ju lovat att göra en screencast, alltså spela in skärmen när hon sitter och klipper och visar hur hon har också resonerat i postproduktionen, alltså hur redigerar man ihop det där. För det här var ju en klassisk reportageinspelning. Sen har vi liksom innan där så har vi ju klippinspelning, alltså då när vi gör i ett svep. Och det är en distinkt skillnad i både metodik, men jag vill att ni skulle ha det här bara som en referenspunkt. Det bästa som jag tycker är den, om man ska göra en film som ska hålla ett dygn, som ska ligga uppe tills imorgon om den ska toppa flödet, det är ju den här 15 minuters regeln. Från 15 minuter från idé till färdig leverans, liksom uppladdad och klar. Och då hinner vi inte göra en sån här grej, bara inspelningen här tog ju 30 minuter. Och dessutom dör min dator strax. Så vi är batteridrivna idag. Vi ska tacka så länge då. Ja. Så, tack så mycket. Jag ska bara säga också att det kommer flera seminarier i den här serien. Och ni får fortsatt återkomma med förslag på teman och innehåll till mig, Lars Lundqvist. Hej då! Hej då! Det var del 1 av 3. Det var det. Det här tyckte jag var jätte... De står fortfarande och pratar, vad heter det, vikingatid. Det är helt okej. Man får prata med varandra. Du är lite distad nu på när du bytte över här på slutet. Nej, jag tror min dator håller på att dö av batteribrist, så det är rätt. Men vi hörs i eftermiddag. Vi gör det. Tja, tja. Tja, tja. Hej.